kring tack. Örgryta. Nu anropar vi Karlstad. Lilian. Hallå? Fritt. Ja, det är jag. Hej. Jag var lite överrumplad bara för att jag ringde igår, men din producent ringde mig idag. Och det gällde nog miljön, men min lilla fusklapp ligger inne i kök och jag är i stallet. Men du har säkert, du verkar ju vara pigg och så här, du har säkert din fusklapp i hjärnan också. Ja, lite grann i alla fall. Det gällde miljön. Jag tycker att de tar upp så väldigt många aspekter på detta med miljön. Det är höger och vänster och upp och ner. Men det finns en överskuggande miljöproblem, och det är ju överbefolkningen i världen. Om varje land inte skaffar fler människor än de kunde försörja själva, så har det inte varit något problem. Jag menar både krig... Det är ingen överbefolkning i världen. Det visade Hans Rosling mycket tydligt. Ja, men Hans var fantastisk. Jag vet, han plockade med sina där och 11 miljarder skulle vi klara av. Men Hans hade inte en aspekt, och han glömde, han var en människovän. Men han tänkte inte på att det finns flera biologiska varelser än människor på vår jord. Vi kanske måste överlåta lite. Hallå? Jo, men det är 11 miljarder men i 100 år. Det är ju redan för sent. Teppat. Men det där är ju en mytbildning att det skulle vara en överbefolkning. Den har ju stoppats för att nu föder folk allt mindre, färre barn. Alltså på, ja, på 10 många... stycken i sekunden. Det är bra. Vi dör inte 10 sekunder. Och jag har också lyssnat på Kunskapskanalen när forskarna sitter och säger detta med överbefolkning. Så tar ingen i det. Inte Nej, men det är backar. Ingen... Men kom, hallå. Det är ingen överbefolkning. Nej, men... Och folk föder... Alltså, du snackar om 10 barn i sekunden. Men sanningen är den att det föds färre barn nu. Ja, och men... Att det är snarare det som är problemet, ja, i många länder. Ja, men herre min, du måste ju öppna ögonen. Du är så intelligent. Att när de får hugga ner regnskogar, de får hugga ner allt för att försörja det är nästan 7,5-8 miljarder. Så om vi blir 11 så får de ju hugga ner ännu mer, fiska ännu mer. Vi måste ha mer bilar, mer mikrovågsugnar, mer elektricitet. Alltså vi plundrar ju jordklotet redan när vi är 7 miljarder. Då, om vi 3 miljarder till så kan det ju inte bli mindre. Det okay. Var inga problem när vi var 3 miljarder. För att 1930 enligt mina uppgifter så var världens befolkning cirka 1,82 miljarder. Alltså på 100 år har vi gått från 2 till 7,5. Det expanderar för fort. Men du, vänta lite. Om ja, vi nu, nu. Kan du vara tyst 2 sekunder? Ja, varsågod. Och så säger jag så här. Om vi utgår nu från att dina uppgifter stämmer. Vad tycker du att är rätt åtgärd för att ställa saker och ting till rätta? Bra fråga. Jag tycker så här. Varje människa, du såg hur det gick i Kina. De fick inte ha mer än ett barn och det blev en massa trassel. Men jag tycker att vi ska ta bort flerbarnstillägget. Låt alla få en eller två, eller kanske som någon sa till mig när jag blev mamma på 50-talet. Så sa distriktssköterskan, jag fick en flicka och så fick vi en pojke, jag och min man. Och när jag kom in och visade upp den här pojken så sa hon, ja det är bra, var nöjd med det här nu. Nu har ni både en pojke och en flicka, låt det vara bra. Med det. Skaffa er inga fler utan ge dem här en bra uppväxt. Sen skickar hon mig och utprova, ja, rent ut sagt pessoar. Mm. Och skicka iväg mig till lasarettet, så att vi fick aldrig mer än 2 barn. Nej, så du har gjort absolut rätt. Jag tycker så här. Alltså, har jag suttit i flyktingförläggningen eller har det varit fullt krig i vårt land, så har jag ju inte skaffat mig barn som ligger, jag håller på att gråta ögonen ur mig när man tittar på Jemen idag. Det är ju inte barnas fel, det är ju slarviga föräldrar. Skaffa sig barn när de inte har mat till sig själva. De skulle skjutas när de skaffar sig ungar och inte kan ta hand om dem. Det är inte ditt och mitt problem. Är det inte bättre att skicka preventivmedel än att skjuta dem? Ja, men de använder det ju inte. De svenska killarna här hade redan börjat att sterilisera sig. Det kanske vore en... Men man kan ju inte tvinga. Men ge inte flerbarnstillägg till folk som har 3 ungar på mer betalt. Har de 4 ännu mer. Det är en enkel sak. Att skruva ner det här hysteriska att folk ska ha till 8-10 ungar, det är ju inte klokt. Nu det är bra tack. Om vi kan få varsin. Det är den underbaraste i världen.
Nu säger jag jättetack till dig. Ja då, nu har du fått lite att bita i. Men det var inte det jag... Ja då, men... Det är bra, ha det bra. Hej då!